Nästan alla i vår enkla gatuenkät tror som den usbekiske exilpolitiken i Helsingborg. Det som ger hårdast straff är att ge 2 miljarder till diktatorns dotter för att få igenom en affär i Uzbekistan. Det är klart att den ska vara strängast. Men några personer förstår att det inte är riktigt så enkelt. Ja, jag tänker att alla har ju gått för den där och det är den man vill tro att det ska vara. Och det är den det moraliskt bör vara. Men därför är det förmodligen någon av de andra. Annars hade det inte varit värt att göra ett tv-reportage om det. Jag kan säga så här. Ditt utmärkt och imponerande logiska resonemang är helt korrekt. Okej, okay, oj. Oj, oj, oj. Jo, det stämmer. Vi pratar med flera jurister som säger samma sak. Det var, enligt gällande svensk lag, inget brott att ge 2 miljarder till diktatorns dotter.